God morgon. Ja, det har ju varit lite upp och ner här i vädret de senaste dagarna då vi haft betydligt mildare luft än vanligt för säsongen som strömmat in över landets norra delar. Och i söder så har vi istället haft lägre temperaturer än i norra Norrland. Men i natt så var det i alla fall minusgrader i hela landet. De lägsta temperaturerna hade vi i Härjedalen, Ljusnedal, med minus 19 grader. Temperaturerna de stiger något nu under dagen och räkna med en 5-6 minusgrader i västra Svealand där vi har de lägsta temperaturerna i norra Lapplandsfjällen. Tittar vi vidare sen till måndag så har vi inga stora förändringar i väderläget utan fortsatt en hel del dimma och dimmoln i landets södra delar. Men vindarna avtar något i Lapplandsfjällen. Tisdagen sen, inga stora förändringar då heller. Men till kvällen och natten så har vi ett lågtryck som drar in väster ifrån och det gör att det blir betydligt blåsigare väder och det kommer också dra in en del nederbörd. Så landet Jag tar över. Tack så mycket för väderprognosen. Vi får ju en ny väderprognos efter nyheterna klockan 10. Aftonbladet listade igår Sveriges 100 mäktigaste personer. Etta på listan ligger inte helt otippat kanske Sveriges statsminister Fredrik Reinfeldt.